välkomna till jag, eller va? Jag är Per. Ja. Är det där du, Jobbi? Ja, det är jag. Yay, vad ful du är. Okej. Okay. Du, vad du har, du för jäkla osthatt. Hallå där, Jobbi. Vad håller du på med? Okej, så här är det, pappa. Nelaka gubben. Pappa, jag är bakom dig. Jag vill bara säga en sak. Att du är en elak gubbe. Och... Hej då! Nej, stopp! Ni är för träffad, ni är för träffad! Vad ska man ta fast i mig? Jag vet inte. Du rev ju ner. Kan jag inte öppna dörrar för? Jag stänger dörrarna. Nej, okej. Jag lovar att vara en duktig unge. Nej, men vart tog Jumi vägen nu? Vänta nu! Nej! Kom tillbaka! Vad är det? Jag tror vårat uppgift är att vi ska försöka döda oss själva. Det är ganska cruel det här. Vi ska se här. Men jag kan inte ta tag i. Nej, okej, jag måste bara liksom ta allt annat alltså. Ja. Nej, det rör inte den här. Jag vill se det här. Åh nej. Nej, åh nej, vad är det där för någonting? Det där gillar jag inte. Han har skämt vapen. Så ja. Nu vet du. Du tog bort min osthatt också. Ja. Tillbaks in i sängkammaren med dig. Nej! Jag ska bygga ett torn här. In här! Stäng! Kan vi smyga? Här bakom. Det kommer med ingen scen. Han kommer att smyga oss här. Där. Okej, jag tror inte att jag ser dem. Nej. Har de gått ut kanske? Jag kommer inte förbi här, jag är för stor. Ja, nej, inga här. Jag måste ju vara här inne, garderoben. Okej, Jumi, vi ska ta den här vägen. Nej. Nu måste alltså, vi se. Den där elaka gubben är riktigt elaka. Okej, vi skyndar oss ner på trapporna då. Vänta, trapporna! Ja, där kommer du, Jumi! Vi ska alla ta kvar. Där är du, nu ser jag. Nej. Vänta, vart är du? Nej! Jo, hej då! Lycka till, Jumi! Yes! Lycka till! Nej! Jag tappade! Någon har lagt ut stolarna. Jag har sagt åt dig att ställa in dem. Vänta, där är du! Jag ska äta batterier för jag ska försöka dö! Okej, äta batterier! Nej, min sån här grej gick sönder. Yes. Jumi, kom ut här! Vad är det? Ja! Alltså det är grejer överallt! Tommy, ner i poolen! Ja, smart! Jag vill inte ställa för den här bara så att han kommer ut! Nej! Nu, ner i poolen! Okej, vilket dränk oss! Jag ger första hjälpen! Nej, det gör du inte alls det! Jo! Här får ni luft! Jag vill ta luft! Okej, kolla min jag måste. Alltså jag tror jag blir så... Du är helt grön! Jag är bra. Okej, ska vi vila lite stund här? Jag behöver käka lite mat. Jag vill åka in i den här. Ja! Vänta, kan jag dra den? Oh my god! Alltså, du är världens sämsta förälder! Det är det värsta jag varit med om. Förlåt. Jag kan också dra, nu starkare till jag. Okej, sådär. Kan vi se? Wow! Dör du nu, Thomas? Jag vet inte riktigt vad jag gör. Ursäkta, det är du som drar. Nej, det är inte så bra. Ja, exakt! Det här är så... Jag börjar bli lite yr, jag hoppar ut. Alltså, jag börjar bli helt likblek just nu. Jag ska testa och se. Jag tror att det är lite för stor. Yes! Nej! Det är värt jag varit med om. Okej, ska vi köra... vad ska vi köra nu? Fight Hunger Games! Vi testar Hunger Games! Okej, så då ska vi alltså slåss tills det bara är en vinnare kvar. Jag antar att vi alla är babies. Jag tycker det. Vänta! Jag ska ha det! Nej! Jag har svärdet! Vänta, har du börjat slåss? Hur slåss man då? Jag vet inte! Stab! Aj! Jag tar den här istället, jag tar storhammaren! Jag får en storhammare i skallen! Där får du och där får du! Okej! Jag ser ingenting, jag bara fightas. Aj! Vi eliminerade Jumi! Oh! Spelar wins!
Okej, vad kör vi nu? Parents Nightmare. Mm, det verkar det skit. Restore power to the generator with gasoline. Oh. Det är en. Okej. Vänta. Jag tror att det är den vi ska akta oss för, det är Emil. Han ska restora. Vi kanske ska restora. Okej. Okay. Vänta lite vad ska jag göra. Nej. Det här är lite läskigt. Ja. Jag såg någonting här. Vänta, jag tyckte jag såg någonting. Gick han in här? Han gick ner för trappen, Jimmy. Han gick ner för trappen, jag är helt säker. Han stängde dörren. Är du säker? Ja, jag tror det. Okej. Okay. Oh, nej, mitt batteri börjar ta slut. Åh nej, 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 nej. Jag ser ingenting. Det är lite obehagligt det här. Okay. I köket såg jag dock att det var någonting som okay. Vi kanske behöver ha. Right. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra, men ja, det är vi. Det rullar en basketboll här. Varför gör den det för? Alltså, det är lite läskigt. I köket såg jag en... Jag passar. Okej. Okay. Så vad såg du i köket? Typ... Jag vet inte, gasolin. Oh, vänta, det var det. Vänta! Vänta, han är här! Han slog ner mig! Han slog ner sina egna föräldrar! Du sagt det! Den här bilden, han är inte att leka med! Aj! Ja, men det är ju någon läskigt. Så du måste ha den här gasolinen, alltså du måste ha bensinen och fylla på generatorn, Jimmy. Det är det du måste göra. Exakt, men jag har ingen aning. Jag har ingen aning om vad jag ska hälla den någonstans. Nej, i en generator. Det är lite svårt att klättra i trappen som bebis. Okej, fick du i någonting där? Nej, händer ingenting. Okej, jag håller på. Han kommer närma sig. Han är på utsidan nu. Jag kan späcka honom. Men det är riktigt varför jag kan späcka Emil. Okej, här klättrar vi upp. Och titta vad lite söt hund! Jimmy, du har inte tid med det där! Han kommer Nej. Nej, det är cyklo, det är kul. Det vart mitt kiv, jag hann inte trycka. Sorry! Jag har varit bebis igen. Ja, okay. Det är jag som är parent. Igen? Ja. Okej, okay. Vi gör så här. Kan vi inte bara... vänta nu, kan jag använda den här grejen här nere? Det hade varit lite roligt. När du använder på oss, jag använda den på dig? Vänta, når du den eller ska jag plocka ner den till bebis? Nej, du kan plocka ner den till mig, farsan. Ge mig den. Nej, vänta, vad gjorde du nu? Nej, jag tog den! Kan jag droppa den? Ge mig den! Jag vill ha den! Jag kan inte droppa den! Okej, du kan inte droppa den. Däremot kan du plocka upp mig med den. Det är lite taskigt tycker jag. Vi ska se här. Kan jag använda de här outletsen? Nej, det kan jag inte. Alltså, jo, nu! Okej. Vad händer om du kör in den där nu då? Okej, det verkar inte som det händer någon. Jag tror jag måste ha någon form av skruvmejsel. Och mina vänner, gör aldrig det hemma. Det är livsfarligt på riktigt. Okej? Ja, verkligen. Jimmy, vad håller du på med då? Du bara glider omkring här. Nej, jag håller på att upptäcka huset. Vi har inte sett någonting av huset. Så är det faktiskt. Så är det faktiskt. Vänta, kan jag hoppa in i ugnen? What? Fuck on! Stäng ugnen! Jag vill sola solarium här inne. Okej. Ah, mycket bra. Ska jag vrida på den? Jag kan vrida på den. Nej. Åh, det brinner. Åh, nej. De håller på dörr. Oh my god. Jag kan sätta in dig här inne. Nej, vänta, hur gör jag? Nej, vad fel. Alltså, ser du så? Nej. Vad händer om det slår igång den? Ja, det är en diskmaskin. Åh nej, vad kommer hända där nu då? Jag kommer ut dränka snart. Åh nej! Alltså det här är så elak förälder! Det är det bästa jag varit med om. Ganska smidigt sätt att tvätta sina barn på Ja, eller hur? Nu börjar jag bli lite orange här. Okej. Åh nej! Du måste kolla. Åh nej, släpp ut mig! Åh nej! Du måste ta dig bra vad du gör. Ja, men nu är du så blöt, du måste torka dig också. Åh nej! Hoppar in själv. Okej. Men mina vänner, det var fantastiskt kul att spela det här återigen. Glöm inte bort att gå in på fandai.se. Kika in där, vi har världens bästa merch där. Så ses vi nästa gång. Salve och chili chong.